Ja, det är dags för fjärde matchen i kvartsfinalserien mot Norrköping. Borås, det är vinna eller försvinna idag, Dan Turesson? Ja, en härlig stämning och det kan gå hur som helst. Vi har skjutit lite dåligt på bortaplan, det får vi inte göra nu. Men jag kommer ihåg förra matchen och det var härligt. Ja, alltså så dåligt som du sköt upp det, så får man inte göra det. Nej, inte mot ett sånt lag som är bättre på ett uttag. Man får bara en chans och då måste man ha ett bra skytte. Det är mycket, mycket annat som måste funka i en sån här match. Ja, det är alltså aggressiviteten. Alltså, de måste spela på topp. De måste göra sin bästa match för säsongen för att hålla sig vid liv i serien här. Det gör ju väldigt mycket det här tydliga med hemmamatcher. Ja, jag vet inte vad det är som gör om det. Men det är så i all idrott. Det ligger någonting i väggarna. Du, vågar du tippa idag eller? Alltid. 98-97. Till Brås alltså. Det blir så jämnt idag. Ja, ja, vi avgör precis sista skottet. Då ska vi se om du får rätt idag. Jajamän, tack. Thank you.
Där har vi nästa läge. Där har vi nästa läge.
det gick inte som vi hade tänkt oss. Borås föll i sista matchen här i kvartsfinalserien. Dan Turesson, det var inte mycket att säga om detta, va? Nej, i två perioder så var vi med, men sen orkade vi inte stå emot. Det var så att man inte orkade helt enkelt. Nej, de var fantastiskt effektiva Norrköping idag. Det kan vara svenska mästare vi såg. Ja, jag tyckte också att de kommer nog att bli jobbiga här i resten av. Ja, de har ett väl synkat lag. De har storleken, de har rollerna och... Jag menar, hur vi än kämpar och hade vi lite stolpe ut så blir det så här. Jag ser, om man tittar på tavlan här borta nu idag, så nästan alla deras spelare har gjort poäng och 5 i Borås. Ja, det är ju så här att när våra killar blir trötta får de inte byta. Nej. När deras killar blir trötta så kan de rotera runt i rotationen och ser på bäst av 5 matcher så håller det inte mot ett lag som Norrköping. Men vi har gjort det fantastiskt bra. Norrköping har Kjellbom och Marhocker. Ja, 2 jättar. Ja, nyförvärv under säsongen som kom från spel i Europa. Undrar hur det hade sett ut om vi hade tagit dem istället. Ja. Men nu är det så att vi kan inte köpa spelare på grund av en ekonomi som inte håller. Jag menar, nu får vi få upp lite pengar i år och ta nya tag. Vad tror du nu? Tror du att Norrköping kommer att gå långt? Jag tror att de går till final och vinner den. Dan Turesson, vi på Lokalkanalen, vi tackar dig för din experthjälp. Ja, tack så mycket, det var jättetrevligt. Ja, det gör vi gärna. Tack, hej. Playing physical. You know, I think we were very physical today. You know, you're not going to stop a player like JJ. It's hard to stop him. But if you can contain him and keep him around that 20-point figure and make him take some tough shots, which I thought we did throughout the whole game. He hit some really incredible shots in the first half. That gave him a lead, but we really focus on just trying to contain him. Make every shot he takes tough. Be physical with him, try to bump him, because that's the only way you can slow him up. He's such a good player. That and the fact that we totally dominated on the inside today. You know, I felt our big guys they controlled everything today on the inside. We got 60 points from our 4 inside players, and I don't even know how many rebounds we got from them. But if we can continue with that dominance, we're really hard to beat because you really have to shoot well in order to beat us because of the way we rebound. And you see it here today. They didn't shoot terribly. They didn't shoot well today, and we out-rebounded them by 20. So it's a big difference, and that's the keys to the game right there. Ja, alltså, framförallt så måste vi ha tålamod, för blir det här spelet att vi springer upp och ner med dem, då är Borås väldigt, väldigt bra, framförallt är de bättre än oss på det spelet. Så vi måste spela smart basket, springa igenom våra spel och försöka hitta inside våra mismatch, och om de dubblar så kicka ut och ja, spela smart basket helt enkelt och kontrollera returtagningen, vilket vi gjorde idag. Ja, de är riktigt bra i returtagningen, de är väldigt stora, många stora spelare, mycket längre än oss, och de har tagit oerhört många offensiva returer. Vi har jobbat hårt för att jobba med defensiv returtagning, men vi har inte fått de här bollarna vi kanske skulle. Men vi har jobbat bra på det. Vi har försökt. Men det är ett riktigt bra basketlag. Jag är nöjd över första halvleken. Jag tror vi spelar riktigt bra basket. Upp 6. Matchen avgjordes egentligen. De spelar riktigt bra i tredje perioden. Och framförallt, vi gör 8 poäng, jag tror, i tredje perioden. Om vårt försvar, vi spelar ganska bra faktiskt. Så det är tufft när Christian Marocke kommer igång. Men vi släpper 74, det är väldigt bra för oss. Men vi måste ha flera stycken som heter till i en sån match, då har vi chans att vinna. Så jag tycker killarna jobbar riktigt hårt. Men Norrköping var bättre än oss, framförallt i andra halvleken. Och det är en tuff lag, står ett möte. Men mycket stolt över killarna, vad vi har gjort i år. Vi har byggt upp ett ruskigt bra basketspel och vi ska ta det med oss och gå vidare. Så, det känns tungt just nu, men... Yeah, of course it's a disappointment, but we had our chances in a couple of the games there. Could have gone either way, first and third games. Today they were much better than us in the second half. Too big, and got all the rebounds. And when our shots aren't going in, it's going to be tough for us. But it was a fun season anyway. We had a great crowd this year. I think definitely the best crowd in Sweden. So we're really happy about that. Yeah, I thought our effort was there. I thought we came into the game focused. I actually thought we executed our game plan, but you know they made us pay in the second half. You know, I just got to tip my hat to Norrköping and the way they played.
you know, their big guys were effective, but also, you know, they made the right plays. The shots we wanted them to take, they made them. The rebounds they needed to get, they got them. And, you know, once you get down against a good team like North Shepherd, it's tough to come back. So, you know, I tip my hat to them in the game they played, but at the same time, I think that, you know, we went after it. You know, we fought for it. And, you know, at the end, I think the size and the rebounding made a difference. But, you know, again, I'm proud of my teammates. I thought we all, the effort was there 100%. We worked hard. We tried to do the right things. And like Mike said, we had a great season. It's always tough and disappointing to lose this way, especially when you think you got more potential to do better or to go further. But you don't want to let this game take away from everything that we did all season long. So, you know, I think we can hold our heads up with this season in Burroughs. I just want to say with Burroughs here, what they're doing here is pretty special. The reaction that they get, the crowd support, how Pat and Jonas have been building up this club and getting it to a high level. You know, I think this team is probably not even a year away here from being the top team in this league if they continue to do what they're doing. They're increasing. They're doing a great job here. This is one team that we actually did not want to play in the first round here. So we're extremely happy that we could get away with the win and get the series the way it happened. En person som ändrar din tonkund. Det är snabba och precis.